Det här är Climate Change, Destinys jubileumsalbum. Och varför kallar vi det så då? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Från början var tanken att den här skivan skulle släppas lagom till Destinys jubileumsår när vi fyllde 30 år. Men den kom förra året, i oktober 2016 blir ju det. Alltså 4 år för sent. Så det blir ett udda jubileum. Och snart ska den faktiskt släppas på en fet dubbelvinyl någon gång under hösten 2017. Men varför kallar vi det då för jubileumsalbum? Ja, det är en ganska lång historia som jag ska försöka hålla kort om jag klarar av det. Allting började med våran första skiva faktiskt som kom 1985, jag pratar om 20-talet. Det var en första skiva som hette Beyond All Sense som vi spelade in under en vecka i Studio Bohus. På den tiden, på 80-talet, så fanns det inte en massa bra och duktiga hårdrockproducenter och tekniker, utan de flesta som spelade in musik hade ingen koll alls på hur hårdrock lät, och framförallt inte den nya hårdrocken som Destiny representerar, alltså inte 70-tals hårdrocken. Så när vi hade spelat in den här skivan och hade 3 timmar kvar på att mixa skivan så, med en dansbandstekniker då, så blev inte slutresultatet så lyckat som vi hade tänkt oss. Och jag och de andra medlemmarna som var med då grämde oss väldigt mycket över att det inte riktigt lät som det skulle göra. Det var alltså inget fel på hur vi spelade eller låtarna, men gitarrerna var alldeles för låga. Va? Så det blev inte riktigt den formen av hårdrock vi ville. Så att många gånger har jag tänkt att det skulle vara gött att spela in de här låtarna en gång till och ge det en ny chans. Och i slutet på 90-talet, efter att vi hade spelat in vår 4:e skiva, så kom jag i kontakt med en studio som hette Studio Mega. Och där hade man A-dattar som var nytt och revolutionerande på den tiden. Och det gjorde att man kunde faktiskt ha råd att bygga en egen studio. Jämfört med tidigare då allting kostade fruktansvärt mycket. Så jag och en kompis som heter Anders Fagerstrand, vi byggde en egen studio faktiskt. Och bland annat då för att kunna göra om den här första skivan och ge de låtarna en ny ärlig chans. Och 2005 så kom nyinspelningen, den här. Första skivan hette ju Beyond All Sense och nyinspelningen hette då Beyond All Sense 2005 då, fast det med på engelska då, 2005. Och det här blev så lyckat. Så då kände jag lite grann att man kanske skulle göra om några andra låtar också som inte riktigt hade blivit som vi hade hoppats. Även om det var betydligt bättre än vad första skivan var. Så att medan vi spelade in lite annan musik, så när vi hade tid över så spelade vi även in en del gamla låtar. Och då var grundidén från början att vi skulle släppa dem på samma sätt. Med samma titel och ett nytt årtal bara. Och det gällde då andra och tredje plattan också. Men efter ett tag så kände jag att det finns ju inget fel egentligen på framförallt den andra plattan, så det är kanske dumt att göra nyinspelning med den. Så att vi lät det där bero, men vi hade ju en del låtar inspelade, framförallt från Nothing Left to Fear då. Den här skivan som kom 1991. Många som gillar den. Men som alltid när man är involverad i någonting så kan man ju faktiskt alltid se någon liten grej man ville förbättra då, av olika anledningar. Jag behöver ju inte tala om vad det var som gjorde att jag var missnöjd, men jag ville ändå göra det på ett bättre sätt. Nu hoppar vi fram här igen. Varför blev det då ett jubileumsalbum? Jo, det berodde på att när vi hade spelat in den senaste plattan som då var den här Beyond All Sense 2005, så påbörjade vi ett nytt album som först kallades Cold Fire och sen fick den ett annat namn som var så långt och invecklat. Nej, det gjorde den inte. Den fick namnet Global Warming fick den. Just det. Och det var helt nya låtar som vi påbörjade spela in 2006 faktiskt. Men vi fick avbryta alltihopa för att vi fick en möjlighet att spela förband till Tony Martin, Black Sabbaths gamla sångare. Och då blev inspelningen avbruten. Plus att våran sångare, Christopher Göbel, han hoppade av bandet. Så han var med på den här turnén, men sen fortsatte inte han i Destiny.
Och då är det ju lite knepigt att hitta en bra sångare som vill spela sån musik som vi gör, för den låter ju inte riktigt som alla andra. Men vi provade väldigt många olika sångare. En del lät jäkligt bra men bodde för långt bort, gick inte att få ihop logistiken. Andra bodde lite närmare men var inte riktigt så bra. Så fast att vi hade spelat in i princip all musik till den här skivan som då kommer att heta Global Warming, så hade vi ingen sång på den. Och tiden gick. Åren gick. Och till slut så kände jag att vi måste få ut någonting så vi inte tappar liksom greppet om vår egen karriär. Och då tänkte jag det att 2012, det är ju 6 år senare det, då fyllde bandet 30 år. Och då fick jag en idé att om vi tar de här gamla låtarna som vi hade påbörjat att spela in, plus lite andra gammalt material som aldrig varit inspelat förut överhuvudtaget, men som vi ändå har spelat live. Och så bjuder vi in gamla Destiny-medlemmar, gitarrister och sångare och sånt och gästar på olika låtar. Då skulle vi kunna släppa det här och då blir det ju som en jubileumsskiva. Vi släppte det året vi fyllde 30 då. Det var ju en jättebra idé. Och jag började med att kontakta gitarristerna. Och de flesta gitarristerna jag pratade med tyckte att det här var kul och de skulle gärna spela på typ en låt var. Sångarna kontaktade jag inte än för jag ville få färdigt inspelningarna först och visa hur det blev så att de skulle förhoppningsvis få en liten kick av det då. Men då började det krångla lite grann. För att våran trummis, han tyckte inte att han ville lägga mer energi på inspelningar innan vi hittat en sångare. Han tyckte att det var bortkastad tid. Medan jag då tänkte att om vi gör den här skivan så blir det kanske lättare att få tag i en sångare. Så då stod jag med en bra idé, men ingen möjlighet att slutföra den. Visserligen hade vi då trummor på ett antal låtar, men inte på alla. Och någon av låtarna så hade det liksom blivit fel på inspelningen, saknades trummor i ena kanalen och såna grejer. Men i den vevan så sprang jag på en trummis i Göteborg som heter Adde Larsson. En väldigt skicklig trummis och väldigt härlig människa. Och han erbjöd sig att spela in på de här låtarna som saknade trummor då. Så jag visade upp honom några gamla replokalsinspelningar, för detta var just de här gamla låtarna, om jag minns rätt, som inte fanns på någon skiva. Då hade vi ju inga bra grunder att utgå från, utan man fick ta någon gammal liveinspelning eller någon gammal replokalsinspelning och så försöka klura ut vad det var vi spelade egentligen. För detta var låtar som, den äldsta var från 83 och den nyaste var från 86. Så det var 5 sådana låtar som skulle fixas till. Men han lyckades ändå lära sig de här låtarna och trots att jag bara låg där och lite ganska risig stödbas under inspelningen så blev det väldigt bra. Och då tänkte jag att det här blir ju mycket bättre inspelning än det vi hade gjort innan. Då kanske han kan spela på alla låtarna istället, Adde Larsson. Och det ställde han gärna upp på. Och han lärde sig hur blixtsnabbt, jag vet inte hur han bar sig åt egentligen. Men han spelade i alla fall in 14 låtar, trummor. Och sen var det bara för mig att börja lägga basen. Och då var vi framme på hösten 2011, alltså ett år innan jubileumet då. Men tyvärr så råkade jag ut för en tragedi precis när jag skulle börja spela in basen i början på 2012. Min flickvän gick hastigt bort där. Och det gjorde ju att allting stoppade upp för mig och jag visste inte riktigt hur jag skulle hantera min situation och mitt musicerande. Men vi lämnar det där här nu utan konstaterar att efter ett antal månader så hade jag börjat spela igen och börjat lägga in basen på de här låtarna då, på jubileumsalbumet. Och i den vevan, när jag fått färdigt basen, så fick vi också kontakt med vår nuvarande sångare som heter Jonas Heidgert från Dragonland. Jag hade visserligen haft kontakt med honom tidigare för jag tänkte att han skulle passa, men då hade Dragonland precis spelat in en ny skiva, det var typ 5 år tidigare. Och de skulle släppa den snart och han visste inte om han skulle kunna ha möjlighet och tid att spela i mer än ett band. Så att det rann ut i sanden. Men vid det här läget så låg Dragonland lite grann på is. Så då var läget rätt så. Jonas kom ner och provsjöng för oss, inte för att vi behövde höra om han sjöng bra eller inte, för det visste vi redan, men så att han trivdes med det vi gjorde. Och det funkade kanonbra.
Och då berättade jag för honom om den här jubileumsplattan och sa att tanken var ju då att det skulle vara lite gäster på den. Ja, nej, det var ju helt okej tyckte han då, va? Men jag fick en känsla, han sa ingenting, men jag fick ändå en känsla att han kanske ville sjunga själv på de här låtarna. Så jag frågade honom om detta, om han ville det, och det ville han gärna prova då i så fall. Fast han sa att du får jättegärna kolla med de andra också. Men jag tänkte att nej, men det är väl bättre att vi promotar den här sättningen då i alla fall. Och Jonas sjunger ju så himla bra så att han fick hastigt och lustigt lära sig 9 gamla Destiny-låtar som redan fanns på skiva. Och samtidigt så var det ju då 5 låtar som inte fanns på skiva och där inte texterna fanns kvar. Hur skulle vi lösa det då? Jo, jag kontaktade Håkan Ring, vår första sångare, som hade skrivit texterna till 4 av de här 5 låtarna. Och frågade honom, har du kvar texterna? Och då berättade han för mig att han hade precis bara någon månad tidigare slängt ut alla sina gamla textidéer och alltihopa, så han hade ingenting kvar. Och så berättade jag om hela projektet då, men vi pratade lite fram och tillbaka och så till slut så sa han att men jag kan prova att göra nya texter. Ja, det lät ju jättebra, men jag ville ju att det skulle låta som det lät från början, för de här gamla låtarna, hela vitsen med var om att man skulle återskapa hur det var för länge sedan. Så att det skulle liksom inte vara nytt egentligen, utan det skulle vara återskapat det gamla. Och vissa melodier kommer han ju ihåg och vissa grejer fanns ju på liveinspelningar även om det var svårt att höra orden. Så att vi utgick från de här gamla replokals- och livespelningarna. Och så skrev han helt nya texter. Han använde en del av det han kom ihåg och resten gjorde han nytt då. Och sen när vi kom ner till studion så sjöng Håkan in dem först. Och sen lyssnade Jonas och så gjorde han om det på sitt sätt. Det ligger ganska mycket kvar i ursprungsidén, men Jonas sifferade låtarna lite grann. Och det blev ett oerhört lyckat slutresultat. Och vid det här läget så var det ju dags för Micke att lägga gitarrerna också. Och så han fick ju plötsligt en väldig massa låtar som han skulle lägga gitarrer på. Men då var det ju bra att en del av de här gitarristerna jag hade pratat med fortfarande kunde tänka sig att spela lite gästgitarr på en del låtar, så det blev inte så ofantligt mycket på en gång för Micke. Men han spelar på alla låtar utom en. Och det kommer jag komma till när jag går igenom låtarna. Va? Men det är i alla fall förklaringen till varför vi kallar det för jubileumsalbum. Och varför det finns gästmusiker på det och varför det är nyinspelningar av en del gamla låtar. De 5 allra äldsta låtarna, de är ju inte nyinspelningar utan det är ju första inspelningar. Men det är ändå gammalt material. Och då tänkte jag att vi skulle ta en titt på alla de här låtarna. Då kan man ju också kunna förklara vem det är som gästar och så vidare på dem. För nu har jag ju blivit ganska långrandig annars. Och så här ser alltså skivan ut på CD. Den kommer på en fet dubbelvinyl. Då kommer den vara ännu mer imponerande. Så det är väl lika bra att jag tar och fram med häftet här. Och ser vilka låtar vi ska prata om då. Va? Första låten på skivan heter Duke of Darkness. Och det är just en sån här gammal låt som aldrig varit släppt tidigare eller inspelad korrekt tidigare. Och den skrevs från början av Magnus Österman som jag en gång i tiden bildade Destiny med. Han gjorde låten, han gjorde musiken ska vi säga, för det var ju Håkan som gjorde texten, men han gjorde musiken efter att vi hade spelat in den första skivan. Men innan vi hade släppt den. Så när vi gjorde, det hette ju inte releaseparty på den tiden, men när vi gjorde första spelningen på Mudtown i Göteborg för Beyond All Sense, då spelade vi även Duke of Darkness. Och jag undrar om inte den gick hem bäst till och med. Det var väldigt många som tyckte att det var en grymt bra låt. Men vi spelade den aldrig mer, någonsin, någon gång igen. Det var den enda gången. Och det berodde på att Magnus strax efter den spelningen valde att sluta i Destiny och satsa på sin civila karriär istället. Och låten föll lite grann i glömska då, va? Tills vi skulle spela in den här jubileumsplattan då. Climate Change som den har fått heta nu. Under en period hade den ett annat namn som var jättelångt och konstigt som sagt var, men Climate Change heter den. Så jag sökte upp Håkan som sagt var som skulle göra texten. Men
vi hade ingen liveinspelning av låten utan vi hade bara en gammal risig replokalsinspelning. Och det var inte hela låten ens en gång utan början saknades på den också, även lite grann på slutet. Så vad jag gjorde är att jag tog det som fanns kvar av låten och sen arrangerade jag om det lite grann och hittade på lite grejer som en ny start på låten så att säga, som jag kopplar ihop med det här som Magnus hade skrivit. Och så arrangerar vi upp ett slut också. Så att man kan säga att just Duke of Darkness är en hybridlåt av den allra äldsta som Magnus skrev och det nya som jag skrev. Och den nygamla texten av Håkan då. Och på den här låten så är det, ska vi se om vi har någon, jag kan inte se det i huvudet här vet du. Ja, det är ju Adde Larsson givetvis som gästar på trummor där. Och så våran tekniker gästar på lite keyboard också, Henrik Pettersson, han som varit med och producerat skivan också. Annars så är det jag, Stefan Björnsjö heter jag om jag inte sagt det tidigare, på bas och Jonas Heigert på sång och Mikael Åberg som spelar i princip på alla låtarna. På den här låten gästar även då, eller han gästar ju inte, utan Veit Offenbecher, våran andra gitarrist. Han är ju med och spelar på den låten också givetvis. Och så då Adde Larsson på trummor. Och då måste jag kanske förklara det där med Veit Offenbecher för att han kom med i bandet efter att skivan i princip var färdiginspelad. Och han är tysk. Och han är egentligen ett gammalt Destiny-fan som jag fick kontakt med via en kille som heter Ken Olsson många år tidigare då. Och han har hängt med Destiny ända sedan Atomic Winter-plattan, den andra plattan som kom 88. Så när jag lärde känna honom och det visade sig att han var gitarrist så tänkte jag att han kanske tycker det skulle vara skoj att testa lite gitarr på en av låtarna. Vi behövde 12-strängad gitarr på en låt. Så han kom in och gästade på den låten och det var jättekul. Och sen när det visade sig att han skulle flytta till Sverige och vi behövde ha en gitarrist till så kontaktade jag honom. Så han blev medlem i Destiny. Och då har vi lagt till lite extra gitarrer här och var. Och på den här låten så finns det lite fight-gitarrer också då. Tung öppningslåt som vi också kommer att göra en video på. Den kanske har kommit när det spelas in, inte vet jag. Eller inte när det spelas in, men när det sänds. Pling sa du där. Det betyder att det är dags för nästa låt. Andra låten på skivan som heter Living Dead. Och det är en låt som från början fanns med på den andra skivan. Atomic Winter. Med det kända Derek Riggs-omslaget. Kom 1988. Och det är också den första låten som jag skrev all musiken till. Jag har varit med och skrivit stycken här och var på en del äldre låtar. Men det här var första låten jag gjorde rakt igenom själv musiken på. Då. Och så har Senigram gjort texten på den, sångmelodin. Och på den här nya versionen så har vi en gästtrummis faktiskt som heter Roger Kristiansson. Han var egentligen tänkt som medlem i Destiny och han var med ett kort tag. Han bara göra om trummorna på den här låten Living Dead. Adde hade ju spelat in dem från början. Men den gick lite för fort tyckte jag från början. Tappade lite grann hänget och tyngden i låten. Så att jag tänkte vi kör in den igen med Roger då, som skulle bli Destiny-trummis. Tyvärr som sagt var sprack det av olika anledningar. Men vi är fortfarande mycket goda vänner så det är inget sånt. Och så hade vi även en keyboardist. Det var inte på den låten förresten. Det var en annan låt. Den återkommer jag till. Vi spelade in en video på den däremot. Som du kan hitta på Youtube. Och den här låten var ju försmaken också på hela plattan. Den släpptes digitalt 2015, ett år innan hela skivan kom ut. Som ett tecken på att vi var tillbaka då, lite grann. Så den videon kan du se. Andra låten då alltså från Atomic Winter fast i en helt ny version. Mycket bättre version tycker jag givetvis. Och tredje låten då, den heter Medieval Rendezvous. Och det är en låt som kommer från den här skivan. Nothing Left to Fear ursprungligen i en ny version. Och här har det hänt lite grejer. För att när vi spelade in den, det var ju massa saker med den som gjorde att jag var missnöjd.
Och ett av de skälen var att jag tyckte att temporna var inte raka. De gick lite upp och ner. Det var alldeles för många tempon. Så att, jag ville prova att spela in låten i ett enda tempo. Och då utgick vi från det tempot som låten började i, för att jag tyckte att det stycket kunde man inte mecka med temporna. Och det betydde att en del av de partierna som kom längre in i låten sen, de gick väldigt mycket långsammare än vad de var från början. Men det gjorde ingenting, för att det gjorde att låten blev lite tyngre, lite farligare, lite mer mystiskt. Så det passade faktiskt bara bra. Även om det var svårt att vänja sig att spela dem i ett saktare tempo då, de partierna som hade gått fort innan. Enda bekymret var att ett av styckena, där var det liksom ett instrumentalt del av stycket innan sången kom in. Och när det inte var någon sång på det stycket och det gick mycket långsammare, så blev det lite fattigt där. Så därför så tänkte jag att vi skulle lägga in en liten keyboardgrej där som fungerade som ungefär som leadsång, fast en melodi på keyboard bara som skulle kommer bara 2 gånger i låten. Och då visade det sig att Dragonslands keyboardist Elias, han hade en gång i tiden haft den här skivan och gillade just den här låten. Så då tänkte jag att då får vi kolla med Elias Holmlid från Dragonland om han skulle tycka var skoj gästa på den. Så det är faktiskt han som spelar keyboarden på den låten. Det finns en del andra keyboard på den också. Och så förklarar jag ungefär hur jag ville att det skulle vara och tolkar han det på sitt sätt. Och det blev jäkligt fräckt. Så den låten tycker jag har lyft väldigt mycket jämfört med originalet, även om det skiljer en del i stilen eftersom den går långsammare, inte så bitvis långsammare. Det är inte så att vi har arrangerat om den för övrigt då. Och på den här låten så är det då också Knut Hassel som spelar gitarr utöver Micke då. Och Knut Hassel var en gitarrist som var med i Destiny i ungefär 10 år. Han kom med när vi spelade in Nothing Left to Fear, men inte fort nog för att vara med på själva skivan. Men han var med på vår 4:e skiva sen som ser ut så här, The Undiscovered Country. Men jag har alltid grämt mig över att Knut inte var med på Nothing Left to Fear, för att han var en riktigt skicklig gitarrist och han tillförde väldigt mycket. Så att det kändes extra kul att han kunde komma och gästa. Inte bara på denna låten utan på 3 andra låtar också. Så det var lite extra kul med detta. Så där har vi ytterligare en gästgitarrist. Då går vi vidare i CD-häftet här och så hittar vi låten Led into Gold. Och då är vi återigen framme vid en av de här låtarna som aldrig funnits släppt. Och den här gången så är större delen av låten skriven av en annan gammal Destiny-gitarrist från första skivan då, John Prodén. Han skrev musiken, det mesta av den här musiken efter Beyond All Sense till det som skulle ha blivit vår andra skiva. Men precis som Magnus så hoppar han så småningom av bandet och då ville han använda den här låten i ett annat band som han hade startat faktiskt med Snowy Shaw till och med. Och de spelade in den så småningom, men det blev aldrig någonting mer med det sådär. Men en liten del av låten har faktiskt jag skrivit också, och det är nämligen solopartiet. På den tiden, jag hade inga ambitioner att vara låtskrivare. Men jag tyckte att det var viktigt att ha solopartier i låtar och ibland så fanns det inga solopartier och då blev det så att jag hittade på dem. Och just i den här låten så var det inte ens tanken från början att det skulle vara ett soloparti, utan det var det att jag försökte lära mig den här spelstilen slapping när man slår med tummen på strängarna. Jag tänkte jag ska testa hur det är. Så ibland när jag och vår dåvarande trummis Peter Lundgren kom ner i replokalen innan de andra så tränade jag på den här tekniken och ihop med trummisen då. Och då hade jag hittat på det här lilla partiet som jag spelade på lite olika sätt. Det var bland annat slapping och så var det liksom 16 delar och lite rytmiskt och sånt där. Så han och jag brukade liksom mer eller mindre jamma på det. Och jag kommer inte ihåg vem det var som föreslog att vi skulle stoppa in det i den här låten. Om det var jag eller om det var någon annan. Men på något sätt det var rätt fräckt att bygga ett arrangemang kring detta. Och på originalversionen då, som vi faktiskt har en live-video på, så var det ju solo över hela det partiet.
Men i den nya versionen som är på den här skivan då, Climate Change, där har vi ju då lagt in en del sång även där på det stycket, för att det var Håkan som skrev sången. Han tyckte att kan man inte sjunga här istället för sola? Jo, vi testar vad du vill, sa jag. Så att en del är fortfarande soloparti och en del är sång på. Och de här nya gitarrerna är ju arrangerade av Micke Åberg då, givetvis, som spelar gitarrerna på skivan. Annars har vi följt originalversionen väldigt mycket musikaliskt. Precis så som det var på den här gamla liveinspelningen. Fast sången då. Återigen, vi hörde kanske första 2-3 raderna och resten är nykomponerad sång av Håkan Ring. Och den här låten, ja, det var från 85, hösten 85 från början, men den nya versionen är ju inte det givetvis. Då tittar vi vidare på Nothing Left to Fear, den låten. Och det kan man ju givetvis räkna ut att den kommer från den här skivan då. Och det är till och med öppningslåten, första låten på den spåret. Och det är en sån här publikfavorit, i alla fall nere i Tyskland, och när de frågar alltid efter just den låten och Bermuda från Atomic Winter. Det är de låtarna vi får mest frågor om att vi ska köra. Och på den här låten så är det ingen gäst mer än lite keyboard med Henrik Pettersson och så alldeles på trummor då givetvis. Men Fight är med och Micke är med och Jonas är med och jag är med. Och här har vi inte heller ändrat speciellt mycket i arrangemanget, mer än att vi har sett till att det låter bättre helt enkelt, för den var lite spretig och små grejer som man fixat till här och var. Och så gör givetvis Micke ett otroligt mycket bättre solo än vad det var på originalet, för att det här solopartiet på den här låten, det är lite speciellt. Det är inte helt lätt att spela gitarrsolo på det. Och låten är för övrigt skriven, i alla fall halva låten är skriven av Gunnar Kindberg som var gitarrist på den skivan. Den andra halvan har jag gjort. Ja, mittpartiet. Vi kan väl inte gå in i sådana detaljer. Mycket bra låt, vi blev väldigt nöjda med slutresultatet i alla fall. Mycket bättre än på originalversionen. Nästa låt heter Sabotage. Och den var från början med på den här skivan, Future of the Past, som är faktiskt den senaste skivan vi släppte med helt nytt material. Den kom 2004 om jag minns rätt. 9 låtar på den. Och den här låten Sabotage, ja, det är ju inget fel på den i originalversionen, så varför har vi spelat in den igen? Jo, för att när vi bestämde oss för att göra ett jubileumsalbum så vill jag ha med en låt minst från varje skiva för att representera bredden, plus de här 5 som inte varit släppta tidigare. Och så hade vi ju redan ganska många inspelningar från Nothing Left to Fear. Så då valde jag Sabotage, för jag kände att det där är en låt som också har gått hem väldigt bra hos folk. Men den kanske inte har fått chansen att nå ut till så många som man har hoppats på. Så jag tänkte att vi gör en video på den låten också. Och så ger vi det en ny chans helt enkelt. Och nu kommer vi in här på gästerna, och då är det faktiskt så att vi har en keyboardist på den här låten som heter Carl Dahlberg. En jäkligt skön snubbe. Han var faktiskt med i bandet ett tag. Men av olika anledningar så fungerar det tyvärr inte det, för jag skulle fortfarande väldigt gärna vilja ha en keyboardist. Men vi har kvar hans keyboardsolo på den här låten, och det finns ju inte med på originalversionen överhuvudtaget. Och så har vi ju Micke solo före det, och så har vi lagt till ytterligare ett soloparti. Eller det är inte ett nytt parti, men vi lägger gitarrsolo på ett, så Fighter med och sola på den här låten också. Och sen lät vi faktiskt våran nuvarande trummis, Kane Svantesson, lägga om trummorna på den här låten också. Inte för att det var något fel på Addes trummor på något sätt, utan för att Kane skulle åtminstone få med på en låt. För Kane, han kom med efter allt typ av spelat, och Kane har varit med en gång tidigare. Det är faktiskt han som spelar på den här skivan från början. Men på Climate Change är han bara med på Sabotage. Och det passar ju bra, som vi ju då gjorde videon där han spelar på den också. Så den kan du också hitta på YouTube om du är intresserad. Riktigt bra version, och det är det keyboardsolot som Kalle gör, det är verkligen pricken över i-et. Ska vi se här vad vi hittar mer för någonting då. Sheer Death heter nästa låt.
Den är också från Nothing Left to Fear. Och det är en låt som jag var väldigt nöjd med, men jag tyckte inte framförandet blev riktigt bra av olika anledningar på den. Bland annat så var det en del i trumarrangemanget som bara försvann av olika anledningar när vi spelade in. Och jag ville gärna göra den här låten så att den skulle låta som jag hade tänkt från början, för det är jag som har skrivit den. Och då har vi lite gäster på den också faktiskt. Ska vi se vilka det är som... Jag kan ju inte detta i huvudet längre, för det var ju ett tag som vi spelade in den här. Nej, det är inga gäster på den annat än Henrik Pettersson på keyboard då, vår teknikerproducent. Och Adde trummar då. Adde trummar på alla låtar utom Sabotage och Living Dead. Annars är det mycket och fight på gitarr. Och då finns det vissa skillnader på den här versionen och originalet då. Den första skillnaden är att vi har då dessa keyboarden. Och precis i början på låten så är de ganska prominenta kan man ju säga, för att låten börjar med ett antal markeringar. Och jag har alltid tyckt att det var lite tomt och fattigt mellan de här markeringarna, så att jag tänkte att vi skulle lägga keyboardgrejer där. Jag hade en idé på Moog. Men det är lite svårt att visa sådana här grejer när man inte kan spela keyboard bra själv, och man kan inte sjunga Moog-grejer heller. Men vi testade faktiskt en tjej på keyboard. Och hon spelade någon liten grej där på det introt där. Som sen har inspirerat till det som vi gjorde. Det låter inte samma, men själva idégrejen att spela mellan där är liknande. Och då är det Henrik som lägger de keyboardgrejerna. Det är ju jag skäms, jag kommer ju inte ihåg hennes namn här nu. Men det spelar ingen roll. Och så ligger det lite keyboard i mitten också på den. Det andra stora skillnaden på låten är att ett stycke som på originalet spelas i 16-delar spelas här i tiroler som ni hade tänkt från början. Så det ändrar ju lite grann karaktären. Det är på ett stycke bara mitt i låten. Och sen gjorde vi en annan miss, och det är nämligen att vi körde det som är solopartiet. Körde vi som en repris på. Utan att kolla originalet så hade jag bara fått för mig att det var dubbelt så långt. Så att det är ett längre gitarrsoloparti, och det passar ju bra när det är två gitarrister som spelar solo på skivan då. Och det är ju då Micke och Fight, om inte jag kommer ihåg helt galet här. För dubbelkolla detta så jag inte säger fel här. Och då, bägge kör lead på den här låten då. Den låten blev otroligt mycket bättre än vad den var på originalet. Så den tycker jag definitivt vi ska kolla upp. Vad har vi mer då? Money Preacher. Då är vi tillbaka till en av de här gamla låtarna igen som aldrig varit släppt tidigare. Och det här är den äldsta låten på hela skivan, ursprungsidén. Den skrev vi 1983. Och då ska vi komma ihåg att bandet bildades 1982. Så det är en väldigt gammal låt. Och egentligen så var det bara ett jam från början. John Prodén igen, originalgitarristen, han kom upp med ett riff som jag hängde på, och den dåvarande trummisen Björn Centring. Så körde vi på det bara lite grann, och egentligen var det väl bara jag som tyckte att det där var riktigt bra. Jag tror inte ens John själv tyckte att det var jättebra, men jag gillade det. Det var någon skön känsla i det där, så jag tjatade väldigt länge på att vi skulle göra färdigt den här låten. Och det finns otaliga försök till att färdigställa den. Men tyvärr fanns det bara ett inspelat från en replokal, och det var hösten 85 det också. Så den här versionen är det försök till låt som vi gjorde 1985. Och här fanns det faktiskt ingen text på den här låten. Så där skrev Håkan en helt ny text från grunden. Och jag tycker att det här blev en väldigt, väldigt bra låt. Och ska vi se, det är inga gäster på den, att Adde och Henrik då. Men både Fight och Micke spelar solo på den, och det är ju Micke som lägger alla kompen då. Så det är en jäkligt kul låt. Lite annorlunda kanske vad man förväntar sig av Destiny, men så är ju låten från 1983 också. Då är vi framme vid No Reservation.
Och det är en låt som kommer från den här skivan från början, igen. Text som sen är gjort som handlar om indianreservaten och eländet som är där. Kändes ju nästan aktuell när skivan kom eftersom det var ett massa bråk. Och de här oljeledningar och sånt i USA. Och på den låten så har vi återigen Knut Hassel som gästgitarrist. Ihop med Micke Åberg då. Som inte är gäst. Knut Hassel som var med på denna skivan. Han spelar både komp och solo. Micke spelar lite komp på den också, va? Nej, han gör inte det. Denna låten är det faktiskt bara Knut som spelar på. Så var det. Också en väldigt utmanande låt att spela. Som blev betydligt bättre i den här versionen än i originalet. Vi går vidare till The Devil in the Dark. Och det är den enda låten från den här skivan som jag visat upp några gånger. Ny version givetvis, alltid nya versioner. Och det är den låten som öppnar den här skivan. Och återigen, det är absolut ingenting fel på den här versionen. Den är jättebra. Utan det var bara det att jag ville ha med en låt från varje platta på den här jubileumsskivan. Och på den låten så har vi också lite gäster. Bland annat en tjej som heter Anna-Mia Bonde. Som sjunger. För det finns ett parti i slutet på låten där det är tjejsång. Och det roliga med detta var att när vi gjorde demotejpen till originalversionen redan 1994 så var det faktiskt Anna-Mia som sjöng på den. Men när vi skulle spela in den riktiga skivan så av någon anledning så kunde inte hon vara med den gången så vi fick ta till en annan sångerska och som gjorde ett utmärkt jobb. Men jag tyckte alltid att Anna-Mias version var bättre. Så nu när vi skulle göra en ny version av den här låten så passade jag på att kolla upp med henne om hon ville vara med och gästa. Och det tyckte hon att hon gärna ville göra. Och det blev också riktigt bra. Och Micke Åberg är det som kör solot, men Fight är med och ligger lite extra kompgrejer på ett par ställen där som förgyller låten lite extra också. Mycket bra låt som vi kör live fortfarande. Nästa låt heter The Evil Trinity. Och även den är från Nothing Left to Fear. Och den låten har vi i original faktiskt gjort en video på också, så att om man vill titta på den så kan man söka upp den på internet. Det är inte jättestor skillnad på den här versionen heller, mer än att den är bättre framförd, tajtare spelad och att vi har bytt ut lite effekter. Vi har bland annat lite Moog som jag förtjust i den istället för en del av de keyboard-effekterna vi hade på originalversionen. Och så går den lite långsammare så den blir lite tyngre också. Och så har vi lagt till en extra sologitarr på den. På ett stycke som redan var med i låten men som det inte var någon sång på. Och då är det Fight som solar där och Micke som solar på de andra ställena. Och så har vi ändrat stämpartiet i mitten på låten. Vad det är för skillnad på det originalet får du själv lyssna och räkna ut. Dream Reaper är vi framme till nu. Och det är också en av de här gamla låtarna som inte fanns på någon skiva. Det var faktiskt från början meningen att den skulle varit med på Atomic Winter. Vad fan, den här visade fina omslaget en gång till. Som Derek Riggs har gjort, måste skryta med det, han som gjorde alla Iron Man-omslagen. Skälet att den inte kom med var helt enkelt för att på den tiden så släppte man ju vinyl. Och då kunde man bara ha en viss längd per sida. Så jag var tvungen att plocka bort en låt och då valde vi att plocka bort just den låten. Och den är skriven av Floyd Constantine som var gitarrist på Atomic Winter som en gång i tiden också har spelat med King Diamond innan Andy LaRocque kom med där. Han spelade väl in halva första skivan med King Diamond innan han fick sluta. Och jag tror de tog bort hans gitarr också. Men han kom till Destiny sen i alla fall. Han passade jättebra där. Och den här låten har alltså han skrivit musiken till och Senny skrev från början text och sång. Så när det var dags att sjunga in den här låten så kontaktade jag faktiskt Senny och frågade om han hade kvar texten. Det hade han inte. Frågade om han ville göra en ny text och det tyckte han att
Jag har nog inte energi till det, tyckte han, och det kan man ju respektera givetvis. Utan han föreslog att vi skulle kolla med Håkan Ring om han kunde ta den texten också. Och det ville Håkan, men han ville inte lyssna på originalet i så fall, utan han ville bara ha musiken och skapa sin egen text och melodi. Så här har vi frångått det att det ska vara så likt original som möjligt, utan Håkan har fått helt fria händer här. Va? Och då blev det den här sångmelodin. Annars har vi följt, musiken är i princip samma arrangemang som originalet. 2 förändringar. Dels har vi bytt plats på solot. Det låg på ett annat ställe i låten från början. Och nu ligger det mitt i låten. Jag tror det låg i slutet förut. Och det andra är att versen, den var ju ganska risig, den gamla inspelningen vi hade. Och när vi spelade versen på gitarr så upptäckte vi att det här påminner lite grann om en annan låt. Och jag säger inte vilken. Men det var så pass likt så jag tyckte att vi måste ändra på det. Så vi behöll basgångar och trumarrangemang och alltihop så här, och så fick Micke testa sig fram till en ny gitarrdel av låten. Så att det är Mickes gitarrarrangemang på versdelen där, så det fanns inte med från början på låten. Och detta, ny text, ny melodi, en del nya gitarrgrejer gjorde givetvis att den här låten låter väldigt annorlunda än vad originalversionen gjorde. Konstigt nog, för det mesta är ju ändå kvar. Men så kan det bli. Själv tycker jag att den nya versionen blir bättre. Även om det är en annan karaktär på den. Lite spännande faktiskt. Och på den så gästar även, nu ska vi se här, man kan läsa innantill. Ja, det är Henrik på keyboard som gästar på den. Annars är det bara vi i bandet då. Då går vi vidare till, vi var närmast slutet nu. Låten Beyond All Sense. Och då skulle man ju kunna tänka sig att den kommer från skivan Beyond All Sense. Men det gör den inte, utan den kommer från den här skivan. Alltså, vi har hela 6 låtar från den här skivan på den här Climate Change. Fast nya inspelningar. Och skälet att en låt på skivan heter samma som första debutplattan heter, det har att göra med att Magnus Österman, som var med på första skivan, han hade en stalker, kan man kalla det för. En äldre kvinna, betydligt äldre än vad vi var då, som stalkade honom lite grann. Jag vill inte gå in på alla detaljer, men jag berättade i alla fall vad som hade hänt ungefär för Senigram. Senny Hansson hette han ju på den tiden. Och sa att vi borde göra en text om detta som heter Beyond All Sense, för det var ju lite bortom allt förnuft så som hon betedde sig. Så inspirerad av det jag berättade om vad som hade hänt så skrev Senny då en helt ny text som är ganska lik vad som hände, men inte i detalj givetvis. Och därför så blev det samma titel, för att det blir som en passning till Magnus som varit med. En positiv passning i så fall, och vad som hade hänt. Så att, det är ju så en text kan komma fram, man har upplevt någonting. Och den här låten har vi inte heller förändrat speciellt mycket i arrangemanget. Vi spelade bättre och tajtare och noggrannare. Och så har vi några gäster på den, tror. Ja, det är Knut Hassel som spelar gitarr på den också. Och Henrik kör lite keyboard på den. Annars så är det vi andra vanliga Destiny-medlemmar då. Och då är vi faktiskt framme vid sista låten. Ruins and Destruction heter den. När vi skrev låten från början så kallade vi den för Istanbul. För att vi fick lite känsla av att det kändes lite grann som lite österländskt känsla över riffet i den hela. Men texten som Håkan Ring då skrev för jättelänge sedan, då blev det Ruins and Destruction. Och jag kan ju säga det att både denna och den låt som heter Led Into Gold har vi då framfört live 1985. Och sen fick de vila då. Och den här låten har ju då John Prodén skrivit helt själv musiken. Vi har ju givetvis arrangerat ihop, men han har gjort, och om jag har förstått det rätt så är det en av hans favoritlåtar av dem han har gjort själv.
Och när vi skulle spela in de här gamla låtarna då hade ju John varit med och gjort 3 av de här låtarna. Och Magnus hade gjort en och Floyd hade gjort en. Så frågade jag ju då John för väldigt länge sedan om han tyckte att det var okej att vi spelade in de här låtarna. Eftersom det aldrig hände någonting med dem och de var en del av Destinys historia. Han tyckte att det var cool för vi hade gjort något liknande på Beyond Oasis 2015. Där är också 2 gamla låtar, extra låtar med som inte fanns tidigare. En som John hade gjort där också då och en som Magnus hade gjort. Men han frågade, jag kanske kan få spela lite gitarr på den. Eftersom han var så förtjust i den här låten. Och det passade ju alldeles perfekt eftersom vi ville ha gästmusiker på den. Så att det är faktiskt John som är med och lägger alla grundkompen på den här låten och ett antal solon på den också. Och sen har både Micke Åberg och Veit Offenbacher kompletterat med andra kompgitarrer och sologitarrer. Så den har blivit ett riktigt mastodontverk. Låten är över 8 minuter lång. Och även här har vi då Henrik Pettersson på lite extra gästkeyboard. Att det med behöver jag inte säga fler gånger. Och den här låten har vi också en tanke på att eventuellt göra en sån här textvideo. Det finns något lyrics-video. För att jag tycker den här texten som Håkan har skrivit, den är väldigt, väldigt viktig och väldigt bra. Och inom parenteser så heter ju låten Climate Change som själva skivan då. Alltså Ruins and Destruction inom parentes Climate Change. Och den berör ju givetvis de miljöproblemen och klimatförändringarna och vad det i sin tur innebär för oss människor här på jorden. Så att jag tycker det är en väldigt viktig text så att det blir nog en textvideo på den låten så småningom. Och därmed har vi faktiskt gått igenom alla låtarna och förklarat varför vi gjorde den här skivan som skulle kommit 2012 men på grund av alla bekymmer som både jag och andra grejer med inspelningen gjorde att det drog ut på tiden. Så 2016 i oktober släpptes den på CD på GMR som även hade gett ut de här 2 Beyond All Sense 2005 och Future of the Past. Och den går ju givetvis att beställa fortfarande så att gå in på din skivhandlare hemsida eller din butik och se till att de tar in den för det är otroligt nöjd med den här skivan och den har fått mestadels väldigt höga betyg i recensioner och sånt också. Och är du en sån då som inte vill köpa CD, ja då kan du ju antingen lyssna på den på Spotify men då tjänar vi inga pengar men du får jättegärna göra det ändå. Eller köpa vinylen, en dubbelvinyl blir det. Och den kommer då någon gång under hösten 2017 i år också. Om man tänker på att jag spelar in detta nu. Och därmed så tror jag att jag har sagt det jag behöver säga. Är du nyfiken på Destiny utöver skivorna så kan du hitta mer information om oss på vår hemsida som är destinymetal.se. Och där finns det också länkar till videos på YouTube och Facebook och så vidare. Hoppas att få se dig framför scenen nästa gång Destiny spelar i närheten av dig. Tack och hej! Tell you a story about the darkness all around. It will destroy your goodness. It will defeat and deface